Tjenare, välkomna. Idag tänkte jag att det var länge sedan vi gjorde någon sån här torkning. Så idag ska vi göra beef jerky. Låter det intressant så häng med. Till det behöver vi 1 kilo kött, nötkött, så magert som möjligt, så lite fett alltså, för att stå det sig längre när man torkar. Och sen så behöver vi ju blanda ihop en marinad som detta ska marinera i minst 3 timmar i kylen. Och sen tar man upp dem och lägger dem i torken. Gör vi så att vi börjar med marinaden. Och där kör vi då, 1 deciliter med soja. Japansk soja. Och vi kör 1 deciliter worcestersås. Det är ju ingen som kan uttala det. Det kan säkert inte jag göra heller. Då måste man väl vara en riktig engelsman av något slag för att klara av det. Vi har svartpeppar. 2 teskedar. Det här är ett enkelt recept alltså. Vi har vitlökspulver. 2 teskedar. Och vi kör rökt paprika, 2 teskedar. Allting är 2 teskedar, det är enkelt. Vi tar, förra gången hade jag, när jag gjorde detta, hade jag sambal olek. Men det skulle varit chilipeppar, chiliflakes. Så nu kör vi chiliflakes denna gången, så ser vi om det blir skillnad. Nu kör jag 2 teskedar av den. Då kommer det bli ganska starkt, så ni som inte vill ha det så starkt, ta 1 tesked istället. Och sen ska det vara 3 teskedar socker. Det håller med konserveringen att göra säkert. Helst skulle jag inte vilja ha något socker. Men nu är receptet så, så då blir det så. Så rör vi om lite i detta. Ja, det luktar gott. Jag gjorde ju detta en gång förut och det blev väldigt, väldigt bra. Men jag såg där, det är inte så många som tittar tillbaka, bakåt i kanalen sådär. Så att jag tänkte, jag gör om en del recept som har gått bra. Min teknik har blivit bättre med kameror och allting. Och ja, nu har jag ju min lilla studio här så att det är lite enklare att göra det här också då. Så att, ja. Nej, den behöver vi inte lägga in. Lägger den där. Och så tar vi då köttet. Jag har en handduk här att torka mig med så det, ifall det blir lite, ser trevligare ut. Och så ska vi skära dem i så tunna stripes vi kan här då. Man ser här. De är inte så tjocka. Så ju tunnare vi skär då, ju fortare går det i torken och få ut vattnet så att de blir färdiga liksom. Cirka 8-10 timmar i torken på en 60 grader någonting. Här är lagom. Jag kör en fransyska som jag skurit upp efter muskellinjerna på den. Så var det lätt att få bort det mesta fettet. Det är lite kvar här sen. Det hade jag förra gången med och det var inga som helst problem. Det blev jättebra. Och är man osäker på hur länge man kan förvara detta torrt och fint. Ju mindre man utsätter det för luft och sånt då, va. Så vakuumförpackat är ju det bästa. Eller så om man inte har vakuumförpackat. Jag brukar lägga det i frysen. Så håller det sig. Och sen så tar man ju med sig då. Jag har det i en större påse där. Så häller jag över en liten påse så mycket som jag vill ha med mig ut. Den dagen jag är ute och vandrar eller vad jag nu gör. Kanske ute på någon sportaktivitet eller någonting. Då kan det vara gott att ha några såna här skivor att knapra på i mellan rasterna liksom. Så man får lite energi. Så man orkar gå bra. Ja.
Så där, då har jag skivat upp allt det. Då ska vi vispa om lite i det. Så det får ligga och götta till sig här i marinaden. Se till så att allting blir... Så kan man röra om någon gång då och då också, för man kunde nog haft lite mer marinad. Jag hade ju rätt mycket kött här. Jag tror förra gången jag gjorde det gjorde jag nog bara på 500 gram kött. Nu hade jag ett kilo här. Ja, där. Det brukar bli bra ändå. Det är ungefär som när man ska grilla. Man gör en god marinad och vispar runt lite. Så. Och den in i kylen i 3 timmar. Men nu kommer det bli lite mer för mig. Det kommer nog bli 5 timmar kanske. Jag sticker iväg med Abbe till badhuset. Så syns vi när vi kommer tillbaka. Då ska vi ha in detta i torken. Syns om en stund då. Så där, då har det fått stå till sig nu en stund. Jag drar fram det lite så. Ja, 4. Ja, nästan 5 timmar har det här stått faktiskt. Det ser bra ut. Då ska vi ta och lägga upp det på de här torkbrickorna. Jag tror jag gör det med händerna. Tar av mig ringen. Så. Fastnar inte så mycket skräp där under. Jag tror faktiskt jag tar och gör detta för hand. Det är lättare. Och så lägger vi dem då. Så nära dem som möjligt. Men inte så att de ligger omlott, utan bara tight. Så det är bara att mata på så här. Jag är inte säkert att jag får med allt här på första varvet här. Då får jag torka en gång till. Kör det jag kan idag, sen ställer jag in det i kylen. Och så fyller jag på imorgon i maskinen och när det andra är färdigt. Så har man mycket till när det är dags att ut och vandra. Ah, gött. Många små bitar. Så. Så där, då så, då var det färdigt. Såg jag, blev några bitar för mycket där i slutet, men jag la dem ovanpå. Sen när detta börjat krympa lite, sen när det börjar dra åt sig lite, då kan man faktiskt, då kan man flytta runt lite så får det plats, så blir det bättre. Slapp jag köra en extra gång för bara några stycken. Så, sätter vi på locket. Så där, drar vi på den. Så kör vi. Den mådde inte bra. Nu kom den igång. Fläkten hade fastnat på något vis. Kör vi den så. Full kräm.
då 70 grader. Men jag har mätt några gånger och den kommer upp i runt 60 bara, så att inga konstigheter. Så när jag har gått ett par timmar, då byter jag plats på lamellerna. Och så går det några timmar till, så byter jag plats. Sen sover jag nog. Och sen så, det får gå över natten. Eller vad är klockan? 4 nu. Ja, kanske att jag stänger av innan jag lägger mig. Vi får se. Annars det gör ingenting om det går. Jag går ju upp och kastar lite vatten på natten med. Då kan man stänga av den då liksom. Kan man kolla till den. Så, det var allt för den här stunden då. Då syns vi troligtvis i Mobiti då. Ser vi hur detta blev. Hej på stund! Stängde av det här efter, jag tror jag körde 13 timmar. Så kände jag att nu var det torrt och fint då. Så jag var uppe i natten och stängde av den. Så nu har den fått stå och svalna av lite. Så nu ska vi ta och se hur mycket det blev. Och vi ska väl se vad det väger. Det vägde 1009 gram innan jag startade. Det är lättast att dra i dem i skålen här först. Ni hör ju hur torra och fina de är. Och de har ju gått isär rätt så mycket så jag, de som låg dubbelt förut, de la jag ut på lite ställen där jag hittade lite hål och sånt. Så blev det bra. Ah, det här är ju så torrt och fint. Ja, det är perfekt. Superbra. Och sen får man köra de här lite extra i diskmaskinen den här gången då. Så det blir det ju riktigt fint. I och med att vi inte har haft några såna här pappers. Jag brukar ju ha en del. Ja. Jag brukar ju göra såna här. Och lägga av. Men det behöver jag ju inte ha denna gång. Det gör vi bara när det är små grejer som köttfärs och sånt där. Så. Ja. Det är ju fantastiskt. Vad mycket godis. Jag har en våg här. Nej, det är lättare att röra så här. Man ska ju helst inte ta så mycket för detta. Men jag har tvättat mig precis. Så att jag har inte några direkta bakterier på mig. Men man vet aldrig. Man ska försöka undvika så mycket som möjligt då. ...402 gram. Det är typ 600 gram lättare va? Det är ju fantastiskt. Så ser det ut. Jag kanske ska provsmaka också. Det misstänker ni väl redan att jag har gjort? Ja, det har jag faktiskt gjort. Ja, fantastiskt. Mm. Underbart. Ja. Då har vi ju köpt när vi ska ut och vandra. Det är ju fantastiskt. Uh,
Gillar ni det ni såg nu, glöm inte att lägga en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen där. Och sätt på ringklockan också, så plingar det till när det kommer ett nytt avsnitt. Jag ska försöka att bli lite bättre på att lägga ut lite fler avsnitt. Och om ni har några grejer som ni vill att jag ska torka eller om jag ska laga någonting, så skriv ett meddelande bara, så ska jag försöka och göra alla till lags. Superfint, då tackar vi för den här gången. Hej hej! Thank you.